Varsågod min herre och lycka till. Nej, vad kan vi göra för den där lilla solstrålen här? Är det en speciell anledning ni ska bruka kondom? Det är ett utryckningslag kanske? Eller för att piffa upp det sexuella livet lite grann, ja. Då kan jag anbefala dessa olika typerna, så här är ju allt samman, alltså gott som varmt vettepröv. Och detta är solida grejer, jag ser att det är skickliga jenter. Det är så mycket styggskap nu, vet du. Men alltså, denna här lyser i tillägg på tuppen. Och så är det olika blomsterdekorationer. Här är det prästekräv, där har det ros och denna kaktuslignande grejer, då, vet du. Men det vill jag säga dem alltså, att hvis jag lur så putter på ett extra kronor, så får jag denna här som får det till att lysa över hela elementet. Det är inte stora forskjell. För Abrahamsen, är det forskjellig pris på den som lyser över hela fjölet och den som lyser bara på tuppen. 20 kronor, det är ingenting, vet du, 20 kronor. Nej, du skulle sett oss nu var i gamla dagar. Vad tror du vi hade den gången? Det var bara den där slappe gummipölsen som hang och dinglade på Gud och värman alltså. Men du vet, nu har vi kommit så väldigt mycket längre. Vad syns du om denna här? Eller vad syns du om denna här? Jeg får ikke mer i bordet enn lager selv, vet du. Nei, nå har vi alt mulig nå. Nå har vi kondomer med alle slags fruktsmaker. Jordbær, vet du, og tyttebær, og kirsebær, og cola, tomat, og neste uke får vi kiwi også. Og så har vi kaja. Fra Abrahamsen, er ikke denne med sånn der lakkeri som du er så begeistret for?